riktigt alltså. Förstår du. Men du kickar ut alla andra på din egen kurs för att få det alltså. Easy dominant alltså. Ja, fuck him. Fuck him. Då är Easy dominando. Jävla PL. Phantom Lancer. Vad ska vi throwa med det här gymmet då? Jag är inte Sandgay ever. Nej. Ska jag picka Sandking Carry eller så får ni se bra hjälten här. Bam, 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 bam alltså. Ja. Jonas, jag har sett att Chris spelar mycket Shadow Shaman offlane. Eller 4. Mm. Vad gör du? Jaha, får jag. Ja. Nej, jag tror verkligen. Alltså, kör man Mirana, då är det lätt att träffa pilarna, har jag hört. Sant. Jag tror Shadow Shaman 4 är helt okej. Men jag tror inte det är en bra femma. Ska ta AM eller PL? Nej, PA menar jag. Måste du picka nu? I guess. Vår midler kan inte vilja picka. Ja, men P tror jag nej. Jag tror jag ska slänga en curveball och picka Abba. Why? Ta bort pilar. Springa in i kaos. Just det. Bara att du är med i matchen gör att matchen är kaos. Rude. Nej, de har massa push och skit. Push? Den där pushen är väl känd? Ja, men känna om det. Det känns som att de kommer bara group upp och vara jobbiga i början. Kolla, nu kommer DP. Nu kommer DP-picken. Så är det. Jag tror att våran kära invoker borde gå crosswex och gå spirit resum. Hello. Hello på dig. Nu släng förslaget i chatten för att se vad han... No. Well, I tried! Jävlar. Känner utpimpade. Alltså, de har så jävla mycket heal! Han kanske... Jag kan gå först och liksom kivas, och sen kommer jag bara... Nej. Snack, man är yes, we fucking lost. Blir inte... Vi möter... Känn, eller? I guess. Känn Morph, eller? Ja, men... Känn Omni. Känn... Morph, någonting. Jag fick ingen word. Fuck this game. Oh, ja. Han är exhort. Men jag kan köpa Spirit Vessel och grejer. Såhär. Alltså Team Fida Lotta, så high five och såhär. Let's go! Förra gamet. Gå in mot där första runden. Vad gör den där gubben ens? Jag vet inte vad den gör. Är det sustain lane nu eller? Nej. Nej, det här är dive lane liksom. Jag sätter den där och springer under toppen någon gång. Vi har Mirana här tror jag. För det är Omnitop. Nej, Mirana är här. Okej, vi har Morph Chen. Ja, det var ju... Men gå! Okej. Okay. Jag var... Oh! Han denied runa liksom. Oh, ja, fick två. Ta igen. Tack om. Damn, okay. Oh, nej. Jag fick hjälp att blocka mig istället att blocka dig då. Ja, varenda jävla gång. Alltså nu går de ju förbi. Nej, det är inte alltid. Kolla här. Size up. Visst, man ska inte blocka som offline. Det är bättre att bara låta dem gå in i tone range. Och push. Ja, så vinner man. Då blir de level 2 före dig. Det är inte bra. Ja, men man får ju farm. Man är då. Yay, farm bara som offline. Åh, oh, fick nej. Ja, exakt.
Åh, vilken rask alltså, de ballar upp det alltså. Jävla smacka bitch up alltså. Get him down. Han är level 1, borde du gå och slå på honom? Han kan inte göra något. Got to keep my hand in. Hade fan dött om jag hade spuggit en torn med själv. Men wow. Nu kommer, ja såklart han får ett jävla pit. Nu går på den, 700, det är inte så farligt. Oj, Det är lugnt. Här är Astalina liksom. Ta den där, om du kan. Den tog ju från halva hoppet på en sekund. Löser det här, eller? Så jävla bra timing! Biffen är kirad, men man bor ju biff. Som jag brukar säga. Åh, oh, den slappade dock nu. Vad fan möter ni topp? Omni-Mirana. Den fruktade Omni-Mirana-lanen. Den är fan svår. Gå lite XP också. Gå. Det är ett creep här. Om jag går slå. Vad fan gör jag mot det här creepet? Det är OP. Vad fan gör man mot det här creepet? Han ska döda det. Nej, det ska jag inte. Okej. Åh, oh, nice. Morphling är riktigt svag på den här lövnen. Mm. Man fortsätter sådär. Nu är vi tre. Han lagt. Okej. Okej, jag är nu. Nu måste vi få kill på. Nice. Jag vill bli level 3. Men han är level 3. Jag fick nuka lite creeps, han ska kanske bli det. Han pullat lilla det. Nu är det väl två. Kul. Så vad gör man mot en... Okej. Okay. Han kommer bli silensad. Han silensad. Nu såg jag. Okej, döda här creepet. Ja, man fick det här TP-creepet. Och så får han ett sånt där. Alltså, vad? Här är Mango. Oh, det var kloss. In the ocean, whisper. Han tepar iväg. Någon tepar iväg. Känn, eller? Morph tepar tillbaka. Ja, ah, man har GTP hem. Känn GTP tillbaka. Ah, just. Yeah, but there's a Chen here, so. Säger jag som att jag visste det från början. Ah, fan. Sola topp nu av någon anledning. Japp. Han mördade på en. Han blev arg på mig för han gick och drog i skogen. Det var typ 70 creeps på tornet. Som jag ville ha. Och jag inte har någon mana. Han har ingen mana kvar på morfar. Mm. Nu är han någonstans emellan, han är inte mitt heller.
Okej, okay. Han dödade honom. Ja, nice. Jag undrar vad den där viven håller på med riktigt. Dead eyes on the verge. Jag har ingen mana alls. Men jag skjuter autoattack eller så inte. Är man pottar. Vad fan känner jag? Här känner jag här någonstans. Ja. Miss Miran. Jag tror att jag först nu har lyckats få en ward. Var det jag spring? Jag är ju bara död. Ja, du är död. Det här var också sick. What the fuck? Ja, det... Den här Wintervivern är spännande. Jag vet inte varför han tror att vi ska kunna döda dem eller något. Oops. Går det kapsejs dåligt topp där kommer dit? Jag vet inte, alltså jag får ju farm och så, det är bara att... Vad är det som är arg. Ja, okej. Okay. Ja, går till boxbot. Vi kan inte göra, alltså vi kan inte gå på dem så mycket, men han vill bara döda dem. More far, morbid vast. När man morv dog, det var omega lullar. Mitt, ja oh, nej, jag kan inte se det är nära dem. Ja. Fuck, så får han läggen. Åh, oh, jag skjuter mig. Okej. Okay. Jag springer mot dig. Mår springer mot dig också. Jag står med här någonstans med reg. Pikachu. Han kommer ju bara jungla nu. Oh my god. The fuck. Fucking känd destroyer. Kul. Vart är han? Är han här? TP. Nu dyker de i topp. Jag kan tippa. Ser jag inte, jag har level 4 så jag gör ingenting. Nej. Då vet jag inte. Fuck så upp du. Nope. Yes. Och det är TP också. Hoppa på den, hoppa på den. Nej, jag hoppade precis. Håll den. Så kan han vara på. Åh, oh, stäck. Jag kan skölja. Nej, jag vet inte. Jag fegar ut, tror jag. Kände bra.
Va? Jag kan kolla nu. Kör man. Oh, nej. Det är en omni night här. Han har inte haste, han bara springer så där fort. Jag är pisslångsam också. Hoppar då? Ja. Nej, what the fuck, asså. Level 5. Påminn mig när 20. Oj då. Oh, jävlar. Ja, jag tror... Nej, rump. Asså. Jag hade precis... Bara för att hoppa iväg bara. Ta poor man shield. Så liksom, även om han bara har skogar, vad fan köper han inte på noll talismen för? Vad sär. Han blev ju arg för att jag lät honom dö en gång i längd, så nu kommer han farma. Förstöra gamet. Mm. Jättebra. Ja, nu dog han har... Mm. Jag dör topp. Jag löper. Jag vet inte mycket. Jag kan rakta pil. Oha. Min manna, han är full manna på storm. Vad fan gör han? Jag kan tepa. Nu har han noll bara. Nej, Malmström! Ja, jo. Nej. Bra. Han är jättesnabb. Morph kommer. Hela ligan kommer bakom oss. Han är silent. Vig. Armén här. Här har vi inte, han har inte, nej. Okej. Ja. Bygg. Morphe här. Jag vill skoga lite is. Åh, oh, Iron Talon. Vad är den kom jag? Bounties nu. Har du spelat sig nu? Nej. Kanske dör. Alltså... Jag kanske hinner silencen. Ett slag till silencen. Jag tror jag hinner. What the fuck? Hahaha!
Alltså de dive och TP en person! Åh! Varför får vi bara spela en massa ryssar nu när det när ni calibrater? Jag förstår inte. Oh, vad ska jag göra? Oh, nice. Jag springer. Dutsar. What? Jag får den här waven, så kan springa tillbaks. Hello. What's wrong, my good sir? Hello. Han la Weaven ulten innan hans dubbelvär. Vems dubbelvär? Åh, oh, men nej. Aha. Jag har ingen... Okej. Mantad bil. Bil. Ulti om 10. What? Jag såg inte sådär. Alltså, vad är planen? Vad ska vi göra? Jag varför games är så jävla svåra när man recalibrerar? Varför? Jag kommer. Fight them, fucking news. Snyggt. What the fuck? Vadå? Kan det här med fler? Jag kör Mirana.
Kör jag först, jag kan heala hur många gånger som helst. Oh, bra då. Cookie. Jag tar... Aha, portal handtopp. Nej. Back, you fucking... Är han efterbliven, eller? Jag tror nästan det. Han var också orkad. Puss! Det är runda mot. Det kommer en wave top snart. Mm. Han bara hoppar över hela världen igen. Gött. Alltså... Jag menar, alltså om vi får items så att vi kan göra damage. Jag köper, jag hade så snart. För att de har ju noll lockdown typ. Ja. De står. Mirana liksom. Fan är Mirana. Oh. Han har ju för sig träffat jävligt mycket. Ja, du har träffat en pil. Jag såg ju inget. Braindead! Ja, det är så. Mirana är ju här. Mm. Vi kan springa. Ja, centra på sig. Så de kommer ju om på honom. I suggest we back. Försökt bort lite, jag har TP. Om vi fan går här något. Jag är 18 här. Big damage. Morphling hade inga items. Bara manta. Det är bra. Problemet är att... Åh jävlar. Fy fan dör den här grejen. Det är Miran ulti. Portar hem bara, jag vågar inte. Han dog en gång. Snyggt. Är det nog? Nej, de är fega dock. Samma. Fast vi har använt spel samt. Nej, men wow. Ja, det gör han det. Jag är skölda nu. Ja, han spelade då. Han är dog. Okej, döda resten. Jag hoppar på sen. Kände den. Vem tar honom? Är det någon? Annosund? Någonting? Nice. Big. Ja, vi är väl någon.
Fryser! Så jag behöver typ inte ens BKB känns som. Så länge... Jo, men så länge du inte dör så är det ju lugnt typ. Men jag kan hoppa både Stormwolf till dig så dör du på en sekund. Jo, kanske. Tror du vill kunna farma aggressivt så du kan BKB TP ut också? Har du TP? Ja, du kan bot farm. Annars... Bra. Och jag tar den. Nej, han tar den. Jag har snart pipe. Tror jag bygger. Nice. Ja, det är Dragon's key. Wait. Quickring. Där har vi ett item. Ja, jag kan ta det om ingen... Eller om du vill ha på PA kanske. Great Firefire kanske är bra på dig. Det är 40 damage och kan heala dig. Just det, ja, jag kan ta den. Jag kan ta neutral, eller quickening annars som ingen ska. Jag kan ta quickening. Det är bra på mig. Jag tror de är lite smårädda nu, alltså. Vi har tagit exakt noll ton. Och sen då har vi mycket guld att kollekta. Jag behöver 1000 guld till Agonism. Very nice. Jag kan kasta Chance Creeps, eller? Ja, det borde kunna. Nu är de här. Morphling är här. Ja, på det. Hoppa iväg. Ja, det är det. Det är en close. Okej, han är E-Blade. Då behöver jag definitivt gå. Mm, vad köper du nu? XD. Fucking XD. Du kan inte vara neutral på rörande tåg. What? Vi hoppar av stormen eller? Hej. Nu är back up. Ska vi fighta? Så du bara springer bara, man. Ja, okej. Jag löper. Jag bygger det. Det här är nog så starka som vi kommer bli på ett tag. Det var en pil här. Omniport är precis på ett. Så nu borde vi verkligen gå in. Innan den där, innan 30 kanske. Ja, kom och... Stormigt. Men du kan inte pila på lite tag eller? Try to use. Oh. Oh. Kan vi gå mitt torn? Bot. Om jag ska porta bot eller om jag ska slåss. Nu portar vi given, så det är ju soft. Jaja. Ja, så om du går ut och invis, slår dem fyra gånger så man blir silencer innan han hinner morfa. Fixar du det? Jag börjar nog ett slag, två slag. Fan, så inte, nej, inte det creepet, idiot. Här är de. Då kör de här. Hoppa på Mirana. Han är ju nej.
What the fuck? Ja, oh, jävlar, han hoppar in. Wow. Bil. Du kan hoppa på någon om du vill. Jag kollar. Jag hoppar in på sen. Ja, du är jättelång, du måste börja. Go. Morph kanske? Jag kommer till Jörgus nu. Jonas. Ja, de är... det är Axel. Ja. Kasta mig här då. Ah. Nej, jag blir fucking... Ja, han är ingen man, han är 700! Men han har bara böka. Alltså, det är bara support kvar. Döda dessan, döda dessan. Klippa dem. Kämpa i böka. Nej. Ja, jag löper ett kämpa. Hoppa på mig. Och sen hoppar du där grann. Nej. Mitt ja. Tång. Bärsar. Du är fan odödlig. Rösch. Arvid! Jag är inte uppe! Va? Gå topp. Jag bärsar mig. Hoppa på mig. What the fuck? Där. What the fuck? Spring. Borde det vara förbyggt så, eller var den där timer från... Nej, det där är den. Den kan vara uppe. Den kan också vara lång span. Ja. Nu kan den också vara uppe. Vi borde ta tornet. Ja. Hon dör jättesnabbt, men inte taktigt. Ja, bort ut. Kolla här nu. Ja, kolla oss. De kanske går på morph. Ja, de köper den. Den dör jättesnabbt. Jag tar kyss. Ja. Jävla lads of pipe. Jag tror vi är jättestarka nu. Vi bara springer på varandra så. Det blir 400 till Abyss. Nej. Fantastiskt. Hoppa vart så. Jävlar. Riktig morfling i bot. Kör. Ja, det här också. Jag portar in. Han är här. Han var tillbaka något för länge. Åh! Oh! Nej, han var i böcker. Den här bussen är han. Behöver typ 10 guld så hade jag fått den i fighten. Ja, där är is. Massa guld från torn och skit där. Mm. Har vi några wards på? Nej, vad är det nu? Skitwaven, han har faktiskt en melee-creep. Mirana. Ja, låt för.
Nej. Det är bra. Vi går på hangen. Ja, fortsätt. Kanske tona, Ja. Oj, oj. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag är ingen mer medikt annars. För medikt annars dödade han. Morfin bakom oss, döda. Kan vi ta morfin länge då? Ja, oh, fuck. Han silensat! Storm! Sorry, morfin där. Ja. Okej, slå på byggnader. Där tog hon honom. Interesting. Fattar inte vad som händer. Ja, talk your friend. Kan gå topp. Vi kan inte. Vi går topp. Vi går mitt. Alltså vi dödar Revojan. Sen går vi. Vi kan gå topp annars. Vi inte topp. Men vi borde ta allt. Alltså, Morph bara gick på mig och slog mig. Jag har 22 armor. Gjorde ingen damage. Det är trevligt. Alltså jag poppar inte ens på KB. Nej. Då behöver du heala det hela tiden. Jag är starkare Omni-9. Ja, verkligen. Jag kan only be one. Can only be one savior. Nej. Hur länge har du? Nej. Gå på byggnader. Ja, vi dödade byggnaden snabbt. Nej, jag tyckte flytta mig. Kör det. Morph lever om 9, men det borde inte vara någon fara. Ja, det var. Jag kis, jag ulti. Jag har fortfarande token liksom. Kan ju typ ignorera heroes. Alltså du är pilmagneten. Ja, man lägger in så konstigt. Han lägger typ på creeps mitt i en teamfight. Men det är klart att han kommer hoppa på creeps. Okay. Yay. Det verkar så sad. Jonas, jag kom på the play. Men okej, okay, inte. Men om man gör så här. Man gobblar, blinkar och kastar. Vad är det next level? Oh! De hinner alltså, de hinner alltid, om man kastar långt så hinner folk göra grejer. Jag trodde det där var förlust va, men nej. Nu jag spelar mina signaturhjältar så jag inte fråga. Abaddon signaturhjälte, what? Alltså, jag kan inte vänta till december eller när de sa att den här skulle försvinna. Ja, ja, ja. Sådana december. Det är så jävla efterblivet. Ja. Låt mig bara trycka på en du kan skip, typ. Ja, det är väldigt konstigt.